Hej och välkommen till det här första avsnittet av Aktieskolan grundkurs. Jag heter Viktor och det är jag som gör den här kursen. Jag är absolut inget proffs när det handlar om aktier, men när jag själv började med aktier för några år sedan så saknar jag just en sån här kurs som beskriver de absoluta grunderna på börsen och som går igenom det liksom från A till Ö. Den här kursen kommer uppdelad i två kurser egentligen. En grundläggande kurs som det här är första avsnittet i. Där man kommer att få lära sig vad är börsen för något, vad är en aktie, vad är fonder, men också lite om företagshändelser som kan hända i bolag som du äger aktier i och hur det påverkar dig. I den mer avancerade delen så kommer vi gå igenom teknisk analys, fundamental analys, men också hur man handlar med derivatprodukter till exempel. Och efter varje kursdel, det är som sagt de här två. Först en grundkurs på 12 avsnitt ungefär och sen en mer avancerad kurs. Så efter respektive kursdel så kommer du kunna testa dina kunskaper i ett kunskapstest på vår hemsida ekonomiskfrihetforalla.se. Och när släpps de här avsnitten då? Jo, klockan 18.00 precis som idag på söndagar. Så då kommer ett nytt avsnitt varje vecka. Jag vill också nämna att ifall ni har förslag på förbättringar eller ifall ni saknar någonting i kursen, tveka inte på att höra av er, antingen via en kommentar eller via vår hemsida. Och ja, vad ska vi prata om idag då? Jo, idag blir det målsättning och hur man bygger upp sitt sparande. Hur kan man helt enkelt öka sina odds att lyckas med ett sparande på börsen genom att sätta mål? Det är kanske inte det absolut roligaste avsnittet, men det är väldigt viktigt. Så varför ska man då ha ett sparande? Ja, det är såklart bra att ha en buffert ifall något oförutsägbart skulle hända. Men om man bortser från det så kan det ju vara vad som helst. Man kanske sparar till en kontantinsats, till en lägenhet eller till ett hus. Till en bil, till en resa. Eller så kanske man till och med sparar för att få den här ekonomiska friheten. Eller för att man kanske vill gå i pension lite tidigare. Mitt personliga mål och anledningen till varför jag sparar är just för den här ekonomiska friheten. Också om det skulle hända någonting i min familj, att någon blir sjuk till exempel, eller att man får ett barn med stora behov. Då vill jag inte vara beroende av att gå till ett arbete för att få in pengar, utan jag vill känna att jag har en ekonomisk trygghet och att jag kan lägga den tid som krävs på min familj ifall något skulle hända. Men varför ska man då ha ett mål? Varför är det så fruktansvärt viktigt? Har du inget mål, varför ska du då spara överhuvudtaget? Det är anledningen. Du behöver ett mål som motiverar dig. Och om du då har ett mål som är väldigt konkret så vet du ju vad belöningen blir i slutändan om du sköter ditt sparande. Och på det sättet blir det till och med roligt att spara. Och man vill liksom lägga in mer och mer pengar i sitt sparande för att man vill ju komma till målet så fort som möjligt. Det finns också 4 delar som ett mål bör bestå utav. Det är ju lätt att tänka att ett mål är väl ett mål, men när man bryter ner det så finns det 4 delar som det är väldigt viktigt att målet består utav. Först och främst så ska målet vara tydligt, så tydligt som möjligt. Om ditt mål är att spara ihop till en ny bil till exempel, kolla upp vad är det för bil du vill köpa, vilken modell. Kolla vad det kostar så att du har någonting att förhålla dig till. Man gjorde en studie på ett universitet där 3% hade ett tydligt och nedskrivet mål. 10% hade ett mål i tanken. 60% hade drömmar och förhoppningar. Och 27% hade inget mål överhuvudtaget. När man sedan följde upp det här 20 år senare så visade det sig att de 3% som hade ett tydligt och nedskrivet mål, de hade skaffat sig en förmögenhet större än vad de övriga 97% hade tillsammans. Och det säger ju en hel del. Men ett mål ska också vara tidsbestämt. Det ska finnas en utsatt tidpunkt när du ska uppfylla ditt mål. Annars är det lätt att målet tar längre tid att uppfylla än vad det faktiskt behöver. Och det är lätt att man skjuter på det helt enkelt.
mål ska också vara mätbart. Och det är ju inga problem när det handlar om sparande, för det går ju att mäta precis hur långt du har kommit på vägen mot ditt mål. Men sist men inte minst så ska det vara möjligt att nå. Det ska vara rimligt. Sätter man ett för högt mål som man själv inte tror på, ja, då är det också svårt att motivera sig själv till att kämpa mot det. Att ha ett mål är såklart jätteviktigt, det är ju grunden i allting. Men minst lika viktigt är det att ha en plan för hur man ska nå sitt mål. Annars skulle jag säga att det inte är ett mål, då är det snarare en dröm eller en förhoppning. Det är också svårt att veta vad som är ett rimligt mål om man inte knyter ihop det till en plan för hur man ska nå det. Och det är inte svårare än en vanlig hushållsbudget egentligen. Sätt dig ner, kolla över dina inkomster och utgifter. Hur mycket har du möjlighet att spara undan varje månad? Kan du göra någon förändring så att du kan spara undan ännu mer? Du kanske kan omförhandla elavtal, lån, krediter, telefonabonnemang och så vidare. Du kanske till och med kan skaffa dig en extra inkomst på något sätt. På vår hemsida ekonomiskfrihetforalla.se har vi en kalkylator som räknar på ränta-på-ränta-effekten. Vad ränta-på-ränta-effekten är kommer du få lära dig i senare avsnitt. Men med den ser du lätt hur mycket pengar behöver du spara undan varje månad och till vilken avkastning för att du ska nå ditt mål. Säg att ditt mål är att du vill köpa ett hus för 4 miljoner och det vill du kunna göra om 7 år. Det är ju ett jättebra och tydligt mål. Och då behöver du spara undan en kontantinsats på 600 000. Men om du inte har en plan för hur du ska nå 600 000 om 7 år, ja, då är också sannolikheten att du kommer ha 600 000 om 7 år väldigt liten. Om du istället då ägnar en kvart åt att se vad som krävs, det är inte svårare än en vanlig hushållsbudget som sagt, då kommer du komma fram till att du behöver spara undan till exempel 5 000 kronor varje månad med en avkastning på 10% för att ha 600 000 om 7 år. Och då blir det genast mycket lättare att nå sitt mål eftersom att man vet vad som krävs. Det blir lättare att ta på och då blir det också en större motivation till att faktiskt kämpa mot målet. För man vet att med absolut största sannolikhet, om jag sparar undan 5 000 varje månad i 7 år så kommer jag kunna köpa det där huset. Och den känslan är väldigt skön och det gör också att man kan njuta av resan dit. Men man ska också planera in lite belöningar tycker jag i alla fall. Mindre belöningar då, för att ett sparande ska vara kul. Så att sätta upp delmål, det kanske är då, om man tar det här exemplet med spara undan 600 000. Vid varje 100 000 så ger man sig själv en liten belöning. Då blir resan dit också mycket roligare. Det var allt för idag. Nästa vecka kommer jag att prata om lite grundläggande begrepp på börsen, men också vad börsen faktiskt är för något. Och känner du nu att du vill börja spara i aktier eller fonder, kör på. Det bästa sparandet är det som faktiskt blir av. På vår hemsida ekonomiskfrihetforalla.se kan du läsa om Avanza som är Sveriges största bank inom värdepapperhandel. Så gå in där, starta ett ISK-konto och sätt in din första 100-lapp och då är du igång. Den här kursen finns också som e-bok på vår hemsida. Så ifall du vill få tillgång till hela kursen nu direkt eller ifall du vill ha en bok som komplement eller om du vill stötta den här kursen så kika in på hemsidan. Jag vill också passa på och tipsa om vår Facebookgrupp som också heter Ekonomisk frihet för alla. Där kan du ta del av tips från andra medlemmar, vara med i diskussioner och lite sådär. Och till sist, glöm inte tryck på prenumerera så att du inte missar nästa avsnitt. Tack för idag!